Saker och ting med passion, och vår passion ligger väldigt mycket i rockmusik och i muskelbilar och vågar. Och det där har vi försökt kombinera ihop med att skapa ett lifestyle-märke då. Eller två märken, Rock Diva och Triple Seven. För rockers, bikers och racers. Och det är så att de här grejerna kan man köpa direkt på eventen. Men även på webbshoppen och ProBike exempelvis, Harley Davidson. Och vi rekommenderar att ni kräver det här i era butiker också. Det ska ju i en himla massa butiker i en snabb form. Strålande. All anledning att göra ett besök i den stora svarta bussen. Den går in på vissa någonstans, eller hur? Du lär återkomma till dagen också. Gå ner och ta hand om dina kunder nu. Tack så mycket. Och det är ju också så att vad det gäller X-Cube, för att komma tillbaka, så har vi också en tävling. Jag glömde nästan. Det finns ju inte möjlighet. Tidigare att besöka X-Cube-tältet så lär ni vara nu. 15 000 spänn är ju inte särskilt dåligt. Ta chansen, gå ner, få mer information om systemet och gå med och tävla. Sådär ja, då tycker jag vi fortsätter och njuter i värmen en stund till, så hörs vi senare. Välkommen. Det är några hundra till innan hösten. Det går bra.
otroligt bra. Håkan? Så känns det så. Ja, precis. Är inte det ditt ord lite grann, frän? Jag tror det är du som brukar säga frän. Ja, jag tror Göran Persåker från början är den som har myntat det där och blivit känd för. Men det är nog fler. Jag har nog använt ett antal gånger. Ja, jag tror att du är ja, precis. Du har inspirerat mig lite grann där. Okej, vi är tillbaka i Ford. Ford. Den här gången från 1957. Kenneth Persson från Torsby, ge honom en stor applåd. Tack, gruppen. Och här är återigen en renovering som rullar in. Den här bilen blir precis som den föregående, klar 2014. Yeah.
döda. Men nu är kungen i det. Det är en lång gård till Hjälm här! Ni bär den? Vi tackar så jättemycket för Thank you.
någonting av er med ena heller.